Hej Christer. Tjena. Välkomna hit, det är första gången ni gör tv. Visst, alltså första gången och nervöst i tusen. Nervös? Ja, det är jag också, men det bryr inte jag mig om. Jag tänkte, det här Fantasi heter den låten ni kör här. Jag har ganska snuskig fantasi och det hjälper, era texter gör den ju inte bättre. Nej, man ska svara på det. Två tydliga kanske. Ja, men har ni inte blivit angripna för att ni kör sån här barnkammar sex i era låtar? Ja, har vi det? Det är ju inte så gamla. Jag har hört att ni är mellan 16 och... Okej, det ska vara okej, men 16 år har jag hört. Men 16 till 21, va? Vem är det som skriver texterna? På den här LP som har vi släppt nu, Fantasi, alltså. Då är det Tommy och mest, fast alla ihop har varit tillgivet till. Hallå. Vem är Tommy? Ja, har ni hört det? Att en av låtarna så ger dem en massa konstiga erbjudanden. Du får göra vad du vill, när du vill. Och så. Vem är det som erbjuder en det? Ja, det är ju vi det. Gäller det för hela svenska folket? Ja, tjejerna i alla fall. Det har gått väldigt snabbt för er. Ja, det är förlåt, det är jag fel. Vi hoppar över resten, det börjar bli farligt här. Presentera nästa låt, så gullig. Okej, nästa låt heter Nära dig.